Jag läser ur Matteus evangeliet. När ni fastar, se då inte dystra ut som hycklarna, som vanställer sitt utseende för att människorna ska se att de fastar. Sannoliken, de har redan fått ut sin lön. Nej, när du fastar, så smörj in ditt hår och tvätta ditt ansikte, så att inte människorna ser att du fastar, utan bara din fader som ser i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Vi står inför fastan. Den tiden på året då man kanske drar en liten suck. Förhoppningsvis så är det inte så för dig. Men jag tror att många kan ha en lite negativ bild av fastan. För nu ska vi klä oss i säck och aska och saker ska vara tunga och jobbiga. Och vi ska tänka dystra tankar. Men det är inte det som är fastans mening. Fastan vill inte göra livet hårdare och besvärligare. Syftet med fastan är inte att uthärda avhållsamheten. Utan syftet är att utmana de krafter som hela tiden gör intrång i våra hjärtan. Själviskhet, begär och beroenden. En yttre väg, till exempel avståendet av mat, blir meningsfull först när vi förstår vart den vill föra oss. Jag vill få läsa några ord från en gammal kyrkofader. Han skriver så här. Fasta handlar inte om avhållsamhet utan att distansera sig från synd. Den som begränsar fastan till att avstå från mat förlöjligar fastan. Fastar du? Visa mig din fasta i gärningar. Vilka gärningar? Ser du någon som är fattig, visa dem nåd. Ser du en fiende, försona dig med denne. Ser du en vän som är framgångsrik, var inte svartsjuk. Det är kyrkofadern Johannes Chrysostom, som också kallades för guldmunnen, som berättar om fastan. Och han pekar på vad det egentligen är. Det handlar inte om yttre saker, utan det handlar om att öva sig i att ha ett mjukt hjärta. Och jag kan använda matfasta för att hjälpa mig i den strävan. För det först när jag kan avstå från något som jag kan börja uppskatta det och älska det på rätt sätt. Inte som ett begär, utan som något vackert i sig själv. När jag inte längre behöver det som världen ger mig som bekräftelseson, då kan jag börja älska saker för det som de faktiskt är. Inte för vad de ger mig. Och det är ett sätt att träna sig i att ha ett mjukt hjärta. Jag kan också matfasta för att inse det överflödet jag har. Och träna mig i givmildhet och inse hur mycket jag faktiskt har att ge till andra människor. Hur mycket jag kan ge. Men precis som guldmunnen sa så är fastan primärt inte något yttre utan det är en inre resa. Och det stämmer också med de bibelord där Gud låter oss veta vad det faktiskt är han vill ha. Jag läser ur Amos kapitel 5. När ni offrar till mig och kommer med era gåvor så vill jag inte veta av dem. Jag vill inte se åt era offer av gödboskap. Låt mig slippa dina psalmer, jag vill inte höra ditt strängaspel. Men låt rätten välla fram som vatten och rättfärdigheten som en outsinlig ström. Gud vill se rättfärdighet och rätt. Och det handlar om hur vi är mot varandra, hur vi är i vårt hjärta. De yttre grejerna vi gör, de behöver inte vara fel i sig. Men när det bara blir det yttre, då har vi missat poängen. Blir det bara offer och stränga spel, utan att det sker något i hjärtat, då blir det fel, då missar vi målet. För vad är det Gud vill ha? Jo, Gud vill ha ett förkrossat hjärta. Och det är precis det som texten pekar på som jag läste i början ur Matteus evangeliet. Gud vill se ödmjuka hjärtan som är passionerade för Gud själv och för andra människor. Och som har insett sin egen litenhet och Guds storhet och hämtar kraft hos honom. Det är fastans egentliga uppgift. Vad är din fasta under de här 40 dagarna? Thank you.
avfaller handlöst från den grenen som bär, då faller också Gud, det hör ihop. Då faller också Gud, det hör ihop. Den som går en extra mil för livet, den som ser till den som ingenting är givet, den ser också Gud. Den ser också Gud. När ett barn i Calcutta måste tigga sin mat, när en människa sörjer sin livskamrat, när ett barn i Calcutta måste tigga sin mat, när en människa sörjer sin livskamrat, då sörjer också Gud, det hör ihop. Då sörjer också Gud, det hör. Så ber vi den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.